I en liten båt sitter vi och skjutsar ned på Øresund. Sidder to forelskede bøsser. en älskostund på Öresund. Kys mig med din fuldskægsmund. Ja visst, min danska vän. För vi knullar ut på sundet. Det är vår hemliga tradition. Vi kæler lidt og nusser blidt. Och smakar lite på korven hos varandra. Smak på korven min. Og hvad er nu det? Der er en båd, der kommer nærmere. Se det norska flagget. Där en enlig man i båten. Hej på dig, jeg heter Kjell. Får jeg være med i kväll? Ja, naturligvis.